Hallå, hallå, tillbaka med en ny del av Disney Universe. Så, hoppas ni har det bra som vanligt. Nu ska vi köra lite Monster Inc. Tänkte jag. Första delen där. Åh nej, något har verkligen blivit fel här. Disney Universe är annorlunda. Det här ser inte alls bra ut. Nej, jag tänkte att kanske du kan hjälpa mig. Du verkar faktiskt mer som den hjältemodiga, självuppoffrande typen. Så, då tar vi honom. Det är ju i spelet så. Ja, jag visste att du skulle stanna. Sådär. Nu kör vi lite. Hoppas ni ser det bra, ljudet bra och allting. För jag vill bara ha perfekt bara för er skull, för att kunna se det här. What the fuck? Så kan man också göra när man har tråkigt på vardagarna. Men nu tänkte jag i alla fall köra igång. På era platser. Bra! Sådär ja. Jag har sänkt det spelljudet lite också. Ah, ja. Nu ska jag göra här. Så vad gör nu då? Alltså jag säger igen, som vanligt, underbart spel. Och alltså, jag gillar det här spelet, alltså jag tycker det är helt okej att köra. Ja, just det, pengar grejer. Det är guld, heter det ju. Såhär, hit ska vi. Ja, klart. Nästa dörr. Och jag älskar ju såklart Toy Story. Elsa älskar det. Heter de? Jävlar. Bort! Hästkotta. Jag skulle ta den här, just det. Nu är banan jävligt svår.
Sådär. Sådär. Nu ska vi hit då. Sådär. Bossarna. Biffen. Fan, han tog mig. Nu kommer jag igen. Oj, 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 försiktigt, försiktigt. Sådär, ja. Nästa dörr. Hallå. Bort. Jag får den här. Fasen, det ligger precis där. Ja, fasen! Sådär. Hitåt. Rää! Jävlar. Oh! Han är ju skillad. Bort med. Sådär ja. Det var den här delen, men vi hörs i alla fall i del 11. Ha det bra så länge, hej då!